I natt var det dags för den 73:e upplagan av Golden Globe Awards. 2015 års bästa insatser inom tv och film belönades och för fjärde året i rad stod Ricky Gervais som värd. We're live on NBC and it's right that NBC hosts this award show because they're the only network who are truly fair and impartial. And that's because they're the only network with zero nominations. So that award is, no offense, worthless. It's a bit of metal that some nice old confused journalists wanted to give you in person so they could meet you and have a selfie with you. Leonardo DiCaprio. Bäst gick det för filmen The Revenant som belönades med Golden Globe-statyetter för både bästa film, bästa regi och bästa manliga huvudroll i kategorin drama där Leonardo DiCaprio spelar nybyggaren Hugh Glass. I want to share this award with all the First Nations people represented in this film and all the indigenous communities around the world. It is time that we recognize your history and that we protect your indigenous lands from corporate interests and people that are out there to exploit them. It is time that we heard your voice and protected this planet for future generations. Thank you very much. Bästa kvinnliga huvudroll i kategorin drama blev Brie Larson i filmen Room. It's like you're gonna love it, you're inside the TV. And so going into this with that perspective of walking in here and being like, I'm inside the TV right now, makes it so silly and fun that I'm having a blast. The kids are watching, so I have to thank my kids. Because I told them if I got on TV I'd definitely say something to them. Bästa film i kategorin musikal eller komedi blev The Martian och för samma film fick Matt Damon priset för bästa manliga huvudroll i musikal eller komedi. Priset för bästa kvinnliga huvudroll i en musikal eller komedi fick Jennifer Lawrence för sin roll som en kämpande ensamstående mor till tre barn i filmen Joy. Jennifer Lawrence passade på att smita ifrån den röda mattan för att ta selfies med fansen. Sylvester Stallone knep priset för bästa manliga biroll i filmen Creed och Kate Winslet belönades med priset för bästa kvinnliga biroll i filmen Steve Jobs, en film som även belönades med pris för bästa manus. And I feel prouder than ever this year to be included. I really truly do. Vår svenska Hollywoodstjärna Alicia Vikander var nominerad i kategorin bästa kvinnliga huvudroll drama för sin insats i Danish Girl. Hon nominerades även för bästa kvinnliga biroll i Ex Machina, men det blev inga statyetter för Vikander den här gången. Right here, please.